Välkommen till en helt ny video på GGBs kanal. Och idag så ska vi köra fotboll utan Ester för att hon ska göra något. Ja. Men om vi får 50 visningar på den här videon kommer jag göra en del 2 fast med Ester. Ja. Glöm inte att prenumerera, like och kommentera vad vi ska göra i nästa video. Ja, så vi sätter igång. Och vi kommer bara att skjuta stopp typ. Ja, och lite trick som jag ska göra. Jag ska göra en liten trick, jag ska kolla om jag kan göra mål på dem. Okej, vi börjar att skjuta en straff. Ja, jag har bara gått på, jag har bara varit målig på handboll. Okej, men jag klarar det. Nästa straff. Jag tror ni ser mig. Ni faller ner. Jag sköt så hårt. Men om jag sätter fast er på mina händer. Okej, där är han. Hoppas ni ser. Ba-bam! Och här borta ligger mitt hus, men vi ska inte visa några bilar eller något sånt. För att, ja. Där var en hög. Kör den högsta! Högsta du kan! Den högsta? Ja. Oj. Nu skjuter jag. Och förlåt för en lite tråkig video, men vi hade inget att göra. Eftersom att nu är det ju corona, så att vi kan inte vara inne eller något. Men alltså, efter corona då kommer jag göra massa videos. Ja. Jag har massa idéer också. Det kommer massa bilar. Men jag hoppas inte det blir något problem. Man får typ bara hänga med sina kompisar och ja, för vi är ute nu. Så att det är typ, och vi håller ju avstånd. Så att det är bra. Ja, men du kan försöka lära dem att göra något också. Vad sa du? Du kan försöka lära dem att göra något också. Ja. Ja. Så. Nu ska jag lära dig att kicka. Det där kan inte ens jag. Nu ska jag lära dig att kicka. Så första steget, det är att när man kickar, då ska man alltid ha i knähöjd här. För om man åker typ och kickar så här, det är mycket svårare. För då tappar man bollen direkt. Men, om man kickar så här, Man ska inte kicka så högt. Nej, man behöver inte kicka så högt. Men när man har lärt sig att kicka så här, kan man börja på andra foten så här. Med båda. Ja, jag kan inte ens göra det där. Eller ska jag, okej, men om du följer mig så ska jag prova. Vänta, får jag prova att kicka? Jag ska prova att kicka. Ja, jag håller. Vänta. Ja. Jag vet inte hur man gör det. Men ni vet, det är svårt i början. Men ni lär er jag om... Jag kan göra så här, jag kan ja, det är mål. Nu ska jag... Hör ni se när jag dribblar lite. Så kom jag. Bia frågar om jag... Ska skjuta mål på mig? Jag tror ni inte hörde det, men... Ska du skjuta på mig? Okej. Okay. Okej. Okay. Står det lite konstigt i målet? Jag måste gå lite närmare. Ja, det är lugnt. Okej, här kan jag skjuta. Ja. Det är så svårt. Aj, ja. Ja, då. Sju. Ja, men det var väl nog allt för den här videon då. Så
Hej då. Det var en liten minivlogg. Hej då.